Enigma Elixir från Indivax, en keramisk täckglans, funkar även på plast och vinyl. Tänkte bara kort förklara hur den fungerar, hur man använder den. För bästa hållbarhet och resultat så applicerar man två gånger. Man går alltså och applicerar alla däck runt bilen en gång. När man är klar med det så gör man om proceduren en gång till. Jag ska visa lite hur det går till. Spraya lite på en applikator. En skumapplikator. Se till att däcket är rent så gott det går. Då jobbar man in ordentligt i däcket. Sen att fästa i gummit här. Kan ni se skillnaden då när man jobbar in det? Som sagt, man gör alla fyra däcken. Jobbar in ordentligt. Man ser att alltså, det sjunker in i däcket, att däcket suger åt sig. Man gör det med alla fyra däcken. Det är klart, det har torkat. Så gör man likadant en gång till. Då får man absolut bäst hållbarhet och effekt.